när man kommer ner till hamnen, då känns det som att man är i en film. Jag tänker Mamma Mia lite grann. Squeeze it like you hate it, Clara. You were serious? No! Jag kan inte servera. Jag har aldrig serverat. Det händer ju någonting med en när man är ute och reser. Axlarna sänks. Man börjar slappna av lite och sinnena liksom öppnas upp för nya intryck. Vi har skickat 4 välkända profiler till 4 olika destinationer där de ska få utmana sig själva i ett uppdrag. Efter avslutat uppdrag så väntar såklart en härlig belöning också. Men det är här vi börjar, i pärlan Parga. Där Grekland är som allra grönast och med kristallklar turkos, helt sagolikt vatten. Här ska vi få åka på sångerskan och artisten Klara Hammarström. Hallå gänget! Nej men hej! Hej Erik! Vad kul! Kul att se dig! Ja men detsamma! Erik har ju alltid sett på tv och han är ju EMD-medlem. Baby goodbye, baby farewell. Erik är ju en stor idol här. Har dunkat i lilla Klara hjärtat när hon var tonåring. Ja men kolla den här utsikten. Jättefint verkligen. Parga. Parga. Underbart. Du, vi har ju ett uppdrag till dig. What is that? Öppna och se. Nej men gud. Inköpslista. Du ska alltså få gå på en matlagningskurs. Okej, på riktigt? Och laga grekisk mat. Men nu, ja. När jag fick uppdraget av Erik så kände jag, vad är det här? Vad är det jag ska göra? Jag har aldrig gått i en matlagningskurs förut. Jag tänker så här, förbered en stund och så ses vi borta vid matmarknaden sen. Bra. Du gör mig nervös. Nej, men det skulle inte vara. Eller kanske lite. Ja. Vi ses sen. Okej, vi ses sen. Hörrni, jag har fått... Det Klara inte vet är att hon inte bara ska laga mat, hon ska också servera den. När man kommer ner till hamnen, då känns det som att man är i en film. Jag tänker Mamma Mia lite grann. Det känns så romantiskt på något sätt. Det är liksom 2-2 science uppe, man köper allting i styck för 2. Frukter, grönsaker, fisk, fräsch fisk. Det känns så grekiskt på något sätt. Hur mår du? Jag mår jättebra, hur mår du? Bra. Åh gud, härligt. Har du inköpslistan? Jajamän, det har jag. Men jag kan ju inte alla de här på grekiska. Nej, jag hoppas att du kan. Nej. Nej, men nu kör vi då. Jag är en potatisälskare. Finns det något du aldrig skulle kunna tänka dig äta? Banan skulle jag aldrig äta. Banan skulle hon aldrig äta? Men potatis äter jag. Nectar in Greek is nektarini. That's my favorite Greek word. That was very easy. Yeah. Yeah. Stefanos, do you have yellow onion? I only have the small one right now. That's fine, that's, yeah, right? That's awesome. Det känns som att vi ska göra tzatziki. Ja, det känns som att det var några av ingredienserna. Ja, men du var inne på moussaka där. Älskar tzatziki, det ska alltid finnas. När man grillar, när man gör alltså vad som helst, det ska alltid finnas. Och jag skulle vilja göra den på riktigt med någon som kan lära mig att göra den. För den kan man använda varje dag. Wow, so this is eggplants. Yes. Yay. Bra, men då har vi ju allt. Let's go. Bra där. Mm. Jag hoppas och tror att vi ska laga någonting ja, men traditionellt grekiskt. Så jag kan använda det och ta hem de här kunskaperna. Yassas! Yassas! Hello! Welcome to Paragea! Thank you so much! This is Clara. Nice to meet you, Clara. Då lämnar jag över den här till dig. Nej men gud vad fin! So what are we doing today? Cooking, 3 courses. 3 courses. Greek homemade. Γεμιστά. Γεμιστά. So stuffed tomatoes. Okay. Τυροπιτάκια. Τυροπικάκια. It's cheese pies. At the end we make some tzatziki. With the original recipe and the right ingredients. Very important. Nice. So, shall we go to Tula?
Jag har aldrig gått i en matlagningskurs förut, så att det här är första gången någon lär mig. Tula has done this a few thousand times in the past, and she's very fast at it. It looks like pizza, like it's nothing like that. And this is a typical Greek food. It's a pie in Greece is very important dish. Do you want to try a little bit? Yeah. I don't think I will be very good, but yeah, I can try if you show me. Just cover it and roll it. And stretch it towards you. Unroll. No, no, unroll. Oh, unroll it. Or I destroy your work. Yeah. It's so much more difficult than it seems, because you're so good at it. It's always like that. Okay. And now unroll it. Yes. Cassie var väldigt hård på sen. Ja, tydlig lady. First, we use olive oil. Dough requires plenty. Okay. Try to make a triangle. Okay. You lift the bottom towards top right, but always keeping the line on the sides. So let me see. Okay, so you started... No. Oh, yeah. Continue with this one. You see? Yeah. You're a natural. You are getting an expert. In 1 minute. That's it. Right, now this goes in the oven, okay? Now it's time to stuff the tomatoes. Do we need like big tomatoes for this course always, or can you stuff the small ones as well? In this case, size doesn't matter. That's good. That's perfect. Väldigt, väldigt kul att lära sig att laga mat på riktigt. Jag är alltid självlärd. Can you pass me the herbs? Och nu när man står i kök med riktig grekisk lady då. Det är en helt annan sak. Är det lite avis? Jag är väldigt avundsjuk. Du fuskar inte va? Nej. Det här görs från grunden. Fill the tomato. So you don't just place it like that. You flip it. Oh wow. Because the section must be in the bottom. So as the steam that will be produced from the tomato will cook the rice through and not escape. Ah, yeah. There you go. Okay. Take it on the other side. Scary. That's it. Not at all. Woo! I told you, you are a natural. Ja, men det går ju bättre än vad jag har tänkt mig. Det är ju så kul det här. Man måste ju lära sig att tänka logiskt. And we make tzatziki, Clara. Yes. You need big, fat Greek yogurt. We're not on a diet here. No, exactly. Right. Min home cook som skulle lära mig att laga mat, Cassie. En personlighet. Mm. Och jag gillar henne. Hon är tuff, hon är duktig, hon är väldigt, väldigt, väldigt duktig på att instruera. Squeeze it like you hate it, Clara. Oh, yes. Men tuff. Väldigt tuff tjej. Lady. It's never too much. It's beautiful. It's perfect. Cassie, how was Clara's student? Clara, she was a very good student. Grattis, då har du ju liksom klarat utmaningen. Tack, alltså utmaning. Ja. Det här var den roligaste utmaningen jag har gjort. Du ska få en belöning. Va? Ja, vadå för något? Imorgon ska du få gå med dina vänner på en vinprovning. Åh, vad kul! I Grekland! Nej, vad kul! Could Clara work as a chef, you think? Look, if not just yet, she can start as a waiter tonight because we have a lot of work at the restaurant. Ooh, oh, you need a waiter at the restaurant? We need extra help. Oh my god! Då blir det en utmaning till, Clara. Oh my god! Okej. När jag fick reda på att jag skulle servera så jag trodde att de skojade med mig och skämtade bort det. Och sen så var de ju allvarliga. Så du ska alltså servera på restaurangen ikväll? Bara så att du är införstådd med utmaningen. Jaha, så vi var seriösa? So you were serious? No! Ja, jag fick ju lite panik i magen och så känner jag... Jag kan ju inte servera. Jag har aldrig serverat. Jag måste klara det, känner jag. Mm. Isn't it so crispy? Mm, it's so crispy. Mm-hmm.
Hi girls, are you ready to order? Yes. So, what would you like? Can I have the Greek salad? The Greek salad. Do you want something... the lamb, the lamb. Do you want anything else than a starter? Okay, yeah. Lamb. That's it? Okay, I'll give you that. Oh my god. Jag har ju aldrig någonsin serverat eller jobbat på restaurang. Ever. Jag är homemade. Okej. Okay. Great. Like that. Yeah, just open it. Your hands there. I think it's good then. Okay. So you can leave it like in front, in the middle, and then you put the one and the one again. Okay. Perfect. Thank you. Kaliorexi. Ja, det här gick ju väldigt, väldigt bra. Cassie sa att jag hade en naturbegåvning att laga mat. Det här känns som att jag också hade lite koll på. Pärlskimrande Parga. Det grekiska fastlandet när det är som allra, allra bäst. Grönt, genuint, småskaligt. Men ändå med lite puls på en annars lugn och skön semester. Från hamnpromenaden är det aldrig speciellt långt till en badstrand och Parga är perfekt om man vill kombinera med lite öliv på till exempel närbelägna Lefkas eller Korfu. Det här är Grekland på riktigt. Jag vill kunna slappna av, vill kunna gå upp på morgonen och känna ja, men det ska inte vara som hemma i Sverige. Det ska vara en vägg med värme när man kommer utanför hotellrummet. Och det har jag fått när jag kommit hit. Jag gillar att åka med familj och vänner på resor. Så att, på den här resan så är vi jag, min tvillingssyster Selma, hennes pojkvän Julius och min kompis Tuva Lisa. Vi har alltid jättekul tillsammans. Det finns inte en stund som är utan skratt. Men ni har inte bränt det? Nej, alltså... Jag började med panna i jobbet så jag tycker inte det ser så farligt ut. Klara? Ja. Nu har vi kommit fram till stället där du ska få din belöning. Varför du var så himla duktig på utmaningen? Ja, vad kul! Så att en trappa ner här inne så väntar Georgios. Han kommer ta igenom en kväll med fantastiska viner. Ja, jag är superpeppad. Det är bara springa ner och njut av kvällen och njut av Parga. Tack Erik. Tack själv. Hej då. Tjena. Hi! Welcome to Castello Restaurant. Good evening. Thank you. Is this our seats? Please. Yes. Kalispera. Hur fint smells. This wine calls Biblia Hora. That's a product from a region of Thracia, north of Greece. Wow. With strong aromas of yellow fruits. Jag dricker inte så mycket vin. Jag är inte sån vinälskare. Så att, jag var väldigt skeptisk till det här från en början. Men wow, vilken grej. Jag gillar faktiskt vin som de serverar. Det är nog bara jag som har testat fel vin. Men hela upplevelsen med vinprovningen är ju att man liksom, man får sitta i en så fin miljö. Det känns lyxigt, det känns väldigt traditionellt, det känns grekiskt på något sätt. Och det här är någonting man ska göra tillsammans med någon. Och jag är så glad att jag har haft mitt gäng med mig här idag. Det blir som en... ja, men det är någonting extra. Tack för att ni är här och gör det så kul. Tack. Bra belöning. Det jag tar med mig från Parga är naturen, vyerna. Ja, det är så vackert. Och Cassie kommer jag inte glömma. Alla människor som jag mött här är så trevliga. Jag har redan fallit för Parga. Hit kommer man när man vill se Grekland på riktigt.